Då har det blivit dags för den avslutande presentationen. Den här personen, medan vi andra låg och solade och drack rosé i det härliga sommarvädret, så tillbringade den här killen sin semester med att hacka Uber och hacka amerikanska marinkåren, om jag förstår det heller rätt. Men det gjorde han ganska bra. Inte lika bra kanske som året dessförinnan, då han faktiskt tog hem det här internationella hacker-tävlingen i Amerikat. Superhacken, du är mest oroad över den mänskliga faktorn, men välkommen upp och berätta om allt du kan och vet. Frans Rosén, välkommen. Okej, grejen är så här. Jag döpte det här taket till Så hackas moderna webbtekniker. Och jag satte det här quotesen med flit. Och tanken är så här att moderna för mig handlar om att det används väldigt mycket. Och det som Johanna pratade om tidigare också är att oftast är det de gamla systemen som man attackerar. Ska man gå på en organisation och ta sig in i den organisationen så letar man först och främst efter de gamla sakerna. Men det jag tänkte med det här taket var att jag kanske ska prata om de sakerna som alla tänker så här: det här är nytt, det här är de fräscha grejerna, det här är de sakerna man ska använda. Best practices. Och tänkte vinkla då till att prata om de sakerna och vad man kan göra med dem. Jag heter Frans, som sagt. Jag jobbar på Detectify som har ett bås här utanför. Jag är bug bounty hunter, som innebär att på min fritid i princip så letar jag sårbarheter på massa företag över hela världen. Och det finns några plattformar som liksom hjälper vi som vill göra det här och connectas tillsammans med företag. Och ett av dem är HackerOne, som är liksom nästan en sån här gamification. Så man tävlar nästan mot andra att hitta flest buggar på de här företagen. Och bloggar även på Detectifys blogg. Men det som har hänt nu med de här möjligheterna där folk kan, utan att vara anställd hos företag, hjälpa dem med deras säkerhetsproblem, det är att det har skapats någonting som kallas för live hacking event. Och det bygger på att företagen eller de här plattformarna bjuder in oss från hela världen, skickar dit oss, får oss att träffa utvecklingsteamen på företagen. Vi spenderar kanske 3-4 dagar tillsammans och sen har vi egentligen en eventdag då vi alla samlas och hittar sårbarheter och hjälper dem att egentligen föra deras produkter framåt. Och det som är intressant med de här live hacking-eventen, det är att dels så börjar då hackers samarbeta. Dels så börjar de prata tillsammans med utvecklingsteamen, som också sprider säkerhetskunskap hos utvecklingsteamen. Sen hela liksom konsekvensen av det här, det är att det blir en ganska personlig relation mellan då hackers som tidigare bara suttit hemma och egentligen hjälpt de här företagen, men kanske tidigare, långt tillbaka, gjort saker som kanske inte var helt okej. Och det roliga är att ett av de här eventen var Yahoo som styrde. Och en av de killarna som blev inbjudna av det här, han hade suttit i fängelse i USA för att ha hackat Yahoo. Och det är ganska intressant. Och det som hade hänt var att han hade liksom service time i fängelse, kommit ut, börjat jobba med IT-säkerhet, men han hade fortfarande sin dom liksom. Så det är ganska svårt att få jobb där. Sen dök den här bug bounty-industrin upp. Hans background check gick liksom inte igenom, så han kunde inte få de här specialinbjudningarna. Man kunde fortfarande hjälpa genom att egentligen inte få betalt och liknande. Men eftersom att han kunde så mycket om Yahoo, så började han hjälpa dem. Och det slutade med att de hade egentligen en anställningsintervju och började så här fundera på om de skulle kanske vara helt okej med att han hade det här brottet tidigare. Vilket är jätteintressant. Så de här live-eventen är verkligen så här, det förändrar hela idén om hur folk samarbetar. Jag tänkte först och främst ha en disclaimer i det här och säga att min vinkel på det här är att jag är ganska passionerad runt det här området. Så att när jag pratar om saker är trasiga och verkar typ engagerad och glad över det, så är det för att det bevisar lite min hypotes i den processen jag har haft när jag har letat efter den. Så att när ni ser det och tänker så här, varför är han glad för saker är trasiga? Så är det för att jag blir liksom glad av att ha hittat de här sakerna. Och finns en kraft i det. För att det också, som jag kommer visa er, leder till bra saker. Så jag tänkte börja det här ganska positivt med en gravsten. Och säga så här, ni kanske undrar vad det här handlar om. Grejen var, 1 januari i detta år egentligen, eller 9 januari i år, så satt jag och hjälpte ett företag som heter GitLab.
GitLab hade en policy som tillät vem som helst att hitta sårbarheter. GitLab är också open source, så vem som helst kan hjälpa dem. Jag satt och hackade dem och hittade att de har en tjänst som bygger på att om du bygger mjukvara så kan du lägga upp en sajt på deras domän, alltså en så här blablabla.gitlab.com, så kan du lägga upp en sajt där och presentera vad du har programmerat för någonting. Det kanske är ett hjälpverktyg för någon annan, det vill säga mjukvara som du har utvecklat som du vill ge öppet för andra att använda. Och det här hette GitLab Pages, och jag såg att om en domän, för du kan peka din egen domän, så du kan ha egentligen vad som helst .com pekar mot det här. Om domänen såg ut så här, då kunde jag gå in, se att den domänen såg ut så här, gå in på GitLab Pages och säga, du förresten, du ska ha den här grejen och visa den saken. Och så kunde jag lägga upp min mjukvara och visa och låtsas vara de som hade den domänen. Och för att då bevisa den här tesen för dem så kunde jag antingen säga så här, era kunder är sårbara. Det är kraftfullt. Problemet var att det jag ville göra, det var att visa så här, ni är sårbara på grund av det här. Så att jag kollade om gitlab.com. Om du hade en subdomän till gitlab.com, om du och försökte ta den, skulle det funka? Och då visade det sig att de hade ingen svart lista på om du försökte lägga till en gitlab.com. Det var första tecknet. Så mitt mål var egentligen så här, jag ska hitta en stjärna.gitlab.com. Nu ser man inte .com där, men det är egentligen .com. Och det första, det tog inte lång tid. Det första jag såg, det var att DOC, doc.gitlab.com, deras dokumentation. Gick man in på HTTP, det vill säga inte en säker anslutning, så blev det redirectad till docs.gitlab.com med HTTPS. Däremot, om du gick in på https.doc.com eller .gitlab.com, då såg du den där rutan som jag visade tidigare. Så jag tänkte så här, okej, om jag då går in i mitt konto och lägger till HTTP eller doc.gitlab.com, då kommer det kanske funka. Och det gick. Men jag hade inget SSL-certifikat. Kommer ni ihåg? Det var HTTPS som jag kunde ta. Jag kunde inte ta HTTP. Den skickades vidare till Docs. Så det här var det jag såg när jag lade till. Och jag tänkte så här, det var så nära. Och för att skicka det till dem och säga, det här är jättedåligt. Och sen skicka dem till den här URL:en och säga så här, nej, men om ni ska attackera någon, då måste den som ska bli lurad ska gå ner och trycka på avancerat och trycka på godkänn och så där. Det är inte jätteroligt att förklara det. Det ger inte den liksom kraften bakom det. Så det jag gjorde, det var att när jag kollade på inställningarna på den här domänen när man la till den, det var att, men där kan du ladda upp ett certifikat. Så har du ett certifikat för doc.gitlab.com så kan du ladda upp det, och då kommer de servera tillsammans med det, och sen så kan jag få en fin grönt lås och visa dem att jag kan ta eran doc.gitlab.com. Och när jag såg det här så tänkte jag, jag måste köpa ett certifikat. Och då började jag tänka på Let's Encrypt. Och Let's Encrypt är ett initiativ av Internet Security Group som är ett gratis alternativ för att skapa certifikat. Och hela idén med det här är att det ska gå per automation. De ska inte ha personal som sitter och svarar i telefon eller mejlar ut och kollar om du verkligen äger den här domänen. Utan de använder i en lista av 10 stycken godkända metoder att få ett certifikat, så använder de 3 stycken metoder. Så jag gick igenom dem. Jag tänkte att någon av de här måste jag liksom kunna använda. Den första heter HTTP01. Problemet är att den heter HTTP, och som ni kommer ihåg, HTTP skickades vidare till Docs. Jag kan inte styra HTTP, jag kan bara styra HTTPS. Så den funkar inte. Den andra jag såg heter DNS01. Men det bygger ju på att jag ska kunna lägga in en sträng i deras DNS. Jag är inte administratör på GitLab. Jag kan inte lägga in någonting i deras DNS. Det är inte mitt område. Det enda jag kan göra är att servera en sida på HTTPS. Sen hade de en annan teknik som heter TLS SNI01. Och här började jag, det var svårt att hitta information om det här, men jag hittade en RFC-specifikation, det vill säga det finns IETF som är liksom de som samlar alla de här standarderna. De hade ett dokument om den här specifikationen. Och jag började läsa den här en kväll i januari. Och skriver till en kompis på Slack så här, det här är jäkligt konstigt. Och han bara, va? Vad menar du så här? Och jag bara, om det är så här att det funkar på det här sättet som det här säger, då är det helt och hållet åt helvete dåligt. Och han är så här, va? Vad menar du typ? Och min tes jag hade här, det var så här. Du säger till Let's Encrypt, hej, jag skulle vilja ha ett certifikat för example.com. Let's Encrypt säger så här, okej, då ska jag ge dig en utmaning.
gör ett certifikat helt själv, ett självsignerat certifikat med domänen xyz.acme.invalid. Och sen gör du att jag connectar till dig och frågar efter det certifikatet. Okej, jag löser det. Och då säger den så här, jag kommer nu höra av mig till IP-adressen som exempel.com är på. Och sen säger jag så här, hej exempel.com, skulle du bara kunna ge mig ett certifikat för den här acme.invalid? Och då ställer jag mig frågan, så här, men vadå, kommer du inte säga att du är intresserad av exempel.com här? Du vill bara ha ett certifikat för en domän som inte har någonting med exempel.com att göra. Ja, precis, jag vill bara ha det där invalid. Så här. Svindåligt. För vi har något som kallas för cloud, molntjänster. Och vi har också ett problem när det handlar om IP-adresser. Vi har ett begränsat antal IPv4-adresser. Och du har en molntjänst som vill kunna serva hur många kunder som helst. Vad gör de då? Jo, de återanvänder IP-adresserna till att serva flera olika domäner. Och det här sker då via den här tekniken som kallas för Server Name Indication, alltså SNI. Så min teori var så här. Jag skapar ett self-cert och sen lägger jag in det och får den här XYZ som är betydligt längre och lägger in den på den domänen på gitlab.com. För då kommer de fråga efter den domänen, få mitt cert och sen så kommer jag få ett cert för doc.gitlab.com. Problemet var bara att GitLab säger så här, nej, det måste vara 63 tecken max. Och jag är så här, det här är en artificiell limitering. Det är liksom ingenting som säger att det måste vara så här. Men jag tänker så här, fan, okej, jag kan inte göra någonting mer på GitLab. Men alltså, nära nog, men glöm GitLab. Det här är större än GitLab. Så jag går till några av de största molnleverantörerna som finns, det vill säga både Heroku och Amazon. Och gör precis samma sak. Jag lägger in de här jättelånga strängarna. Fanns inga limiteringar överhuvudtaget. Jag kunde lägga in dem där. Så jag blir jätteexalterad. Så här, kommer det här att funka? Så att jag kommer i kontakt då med två företag. Jag vill inte göra det här med någon testdomän. Jag tar kontakt med några jag känner på några av världens största e-handelsföretag och frågar dem, om jag teoretiskt sett skulle kunna skapa ett certifikat för er, är det lugnt? Och en av dem säger så här, ja, alltså, om du gör det och typ säger till så är det lugnt. Och jag säger så här, okej, men de här domänerna, det är typ så här, används typ inte eller någonting. Är det någon jag kan ta? Och han bara, ja, men kör, det är bara bullshit-domäner typ. Bara för att bevisa tesen att jag kan ta någonting som jag absolut inte ska ta. Jag lägger in det på Heroku, jag skapar mitt self-certifikat, laddar upp den och väntar. Och jag tänker så här, det här är så jäkla spännande. För om det här fungerar, då betyder det att vem som använder de här molntjänsterna kommer jag kunna skapa ett certifikat för. Och det här certifikatet leder då till att jag kan ta över folks DNS. Jag kan genom att ta över folks DNS också läsa krypterad trafik till de här domänerna. För att få ett certifikat från Let's Encrypt som alla statorer litar på så kan jag man-in-mittla hur enkelt som helst. Och det är inte bara det problemet utan det här handlar om trust model och det här handlar om vad kan man lita på idag. Är det ett certifikat för en bank? Är det bankens certifikat? Och är det banken jag tittar på? Så det jag gör är att jag skriver, det här tar lite tid, det tar ungefär 15 minuter för det här att propagera. Så jag skriver ett litet skript som så här, när det väl händer så ska datorn säga så här, you broke the internet. Skit cheesy, jag vet. Alltså super cheesy, men jag gjorde det ändå, bara för att så här, pröva det här. Och jag höjer volymen på min dator och sitter och väntar liksom, ganska spänt. Och plötsligt bara, you broke the internet, säger datorn. Och det som händer då, det är att jag efterfrågar då det här certifikatet som finns på samma då Heroku och AWS. Och då ser jag så här, det här kommer att fungera. Så jag svarar honom med ett certifikat. Det här är ert certifikat för eran sajt. Och han bara, shit vad dåligt. Nej, så här dåligt, jättedåligt. Och det första jag gör då är så här, okej, jag skriver ett mejl. Det här måste ut till Let's Encrypt. Jag kan gå förbi er verifieringsmetod. TLS SNI01 är livsfarlig. Jag börjar läsa specifikationerna, inser att nyaste versionen som de ska släppa en vecka senare är lika sårbar den också. Berätta det här för dem. Det tar dem 1 timme och 40 minuter till att svara mig, mitt i natten, för deras del. Och säger så här, du har helt rätt, det stämmer. De stänger av hela certifikattypen. Berätta, det här är en sårbarhet som kommer. 1 timme och 40 minuter. Det tar inte lång tid förrän det här dyker upp först upp på Hacker News. Någonting har hänt. TLS SNI är nere, vi vet inte vad som har hänt. Någonting är liksom, har någon hackat någonting? Vi vet inte.
De går ut 5 timmar, jag tror att det är 5 eller 6 timmar senare, så går de ut och säger så här: det här är det som har hänt. Vi har stängt av det här, vi har kontaktat alla andra CAs, alltså Certificate Assurance, alltså företag som ger ut certifikat. Alla som använder samma TLS-SNI-tjänst och bett dem att stänga av det, verifierat att de har stängt av det. Allt det här existerar inte längre. Nu kommer vi se till att försöka lösa det här. Hur många som helst sajter gick ner på grund av att de inte kunde förnya sina cert? För att det var vissa programvaror som endast använde den här metoden. Jag skrev en bloggpost samma natt. Jag har varit vaken typ 7-8 timmar och bara, jag måste få ut vad som har hänt. För det var fortfarande rykten om vad som hade hänt. Och jag tänker så här, alla måste få reda på det här. Det som händer är att jag också rapporterar till Heroku och säger så här, jag kommer bara, by the way, berätta att ni har liksom varit sårbara. Och de bara, okej, vi gissade rätt på vilken frans vi trodde att det var. Det som händer några veckor senare, det är att de går ut och säger så här, vi har insett att både den versionen vi använder nu och den som är som komma skall, de kommer aldrig mer dyka upp igen. Det här kommer inte att kunna lösas. Det kommer aldrig bli bra. Så vi kommer att slänga dem och börja om från början. Vi får se när det händer. Det har fortfarande inte hänt. Det roliga också det är att de hade en annan release där Let's Encrypt skulle tillåta folk att ha wildcard. Det var de tvungna att fördröja. Så att det som hände på Twitter, det var att folk blev skitförbannade för att så här, va? Vad är det som händer? Let's Encrypt har aldrig brutit en deadline. Men plötsligt så bara, vi vet inte vad som händer. Vad är det här som håller på att ske? Och en kompis till mig bara, det låter som att det här är sad times, typ så här. Sounds like we can blame Franz Rosen, the bearer of bad news. En kille med en häst. I alla fall, jag tänkte gå in på Slack-saker och alla vet vad Slack är. Och här är också en vinkel på en teknik som är ganska modern idag. Det som Slack använder som är modernt är något som kallas för post message. Post message är en ganska fascinerande teknik i din webbläsare där du kan ha öppna tabs från helt olika sidor. Du kan ha Aftonbladet och Expressen och de kan potentiellt prata med varandra. Och det här bygger på att Aftonbladet till exempel då tillåter att lyssna på meddelanden. Och då kan Expressen, som ligger i en helt annan tab, skicka meddelanden till Aftonbladet. Det här var en teknologi som då i dokumentationen säger att det är safely. Men det beror helt på hur du använder den. Det är världens sämsta förklaring för det här. Slack använder det här i sin liksom webbapplikation, men också i sin app som du laddar ner. De använder det främst för någonting där du kan ringa till kollegor. Och det som händer när du ringer, det är att de här grejerna exponeras hur mycket som helst. De älskade post message. Det betyder att de lyssnade på allting som skickades till deras fönster. De brydde sig inte om vem som skickade meddelandet. Men alla de här sakerna kunde du liksom hantera genom att göra det här. Och jag kollade igenom den här listan för att se varför lyssnar de så mycket på det här. Vad är liksom grejen med det här? Och det visade sig då att det här används ju för att visuellt visa vad det är som har hänt i, om det är någon som loggar in, om det skickas en fil eller liknande. Så du kunde låtsas att de här sakerna skedde genom att skicka ett låtsasmeddelande till en tab där du har Slack-appen. Och jag började kolla igenom så här, vad är det värsta som kan hända? Och jag ser det här, att jag kan berätta vad Slack ska connecta till. Slack bygger på att den kopplar upp en så kallad socket där den ligger och lyssnar hela tiden på om det är några meddelanden som du har fått, om det är någon som försöker ringa dig, om det är någon fil som skickas. Men om jag kan byta vad de connectar mot, då finns det någonting som kallas för en token, det vill säga en hemlig nyckel. Och den tokenen, om jag kan få den att skickas till mig, då kan jag ta över ditt konto. Det där är 2FA, username och password i kombinering. Allt går förbi, det går förbi. Har du tokenen så tar du förbi alla grejer. Du är inloggad som den användaren. Så att det jag tänkte var så här, okej, jag skapar min egen socket-server som beter sig på samma sätt som Slack förväntar sig att den ska göra. Och sen så gör jag, istället för att den gör någonting, så bara läcker den tokenen som kopplas upp med. Så jag startar min server, jag pekar och skickar det här meddelandet från en tab i din browser till en annan. Och ingenting händer. Jätteledsen. Så att jag börjar kolla vidare och tänker så här, okej, men det kanske är så att när den väl är uppkopplad, då kanske jag inte kan göra någonting. För då varför ska den reconnecta om den redan är uppkopplad? Och då hittade jag en goodbye-funktion i det här, passande nog. Så då tänker jag så här, om jag skickar en goodbye och sen reconnect, då kanske den går och kopplar upp sig till mig. Händer ingenting.
Men då tänker jag så här, men låt oss stressa det här då. Säg goodbye, reconnect, bara skicka hur mycket som helst här. Fram och tillbaka, och jajamän, vi har en token. Plötsligt får vi ut den här nyckeln som vi behöver för att låtsas vara den här användaren. Så jag tänker så här, yes, I'm done. Men då inser jag att Slack funkar lite lurigt. För grejen är att om jag vill kunna attackera vem som helst, då kanske ni har ert företag.slack.com. Och om jag behöver skicka en länk till dig och sen skicka meddelanden till den tabben som Slack-teamet, då måste jag veta vilket team du har. För annars så vet jag inte hur jag ska kunna attackera dig direkt. Men då insåg jag att om du går in på my.slack.com, och det var ju ringfunktionen som jag behövde nå, så slash call, då redirectar den till this is my land, det vill säga era team som du är inne på. Men den säger fel, tyvärr. Men då insåg jag också att om du går till my.slack.com, call me, då kommer den redirecta till this is my team och sen komma upp till den här ringfunktionen. Vilket betyder att jag kan skriva ett proof of concept som kommer att skicka dig till den här my call me. Och sen så kommer den bara hetsa in goodbye och reconnect. Och sen har vi sjukt mycket tokens. Och det här skedde en fredagkväll. San Francisco-tid var den kanske 16:30 på eftermiddagen eller någonting. Precis när de ska gå hem för helgen. Jag skickar dem ett meddelande. 5 timmar senare, då har de liksom spenderat kvällen på kontoret. 5 timmar senare så bara, vi har löst det här nu. Kan du kolla om det funkar? Jag tittar på den här lösningen och bara, ah, det här ser skitbra ut. Trevlig helg, bra jobbat allihopa. Fan vad grymma ni är, 5 timmar senare. Dagarna går, jag går ut med ett bloggpost om det här. För att jag tycker så här, 5 timmar senare, de ska ha kudos för att de har bloggat, eller för att de har fixat det här så snabbt. Bloggen tar fart, de betalar $3,000 och det blir också vinken på den här bloggposten. Och alla är så här, tacka Slack, kolla vad grymma de är, vad de liksom uppskattar och får hjälp av andra och vad snabba de är, fantastiskt. Och sen kommer Reddit. En snubbe bara, fan det där går ju att gå förbi. Och jag har då bloggat om en lösning och bara, kolla allihopa vad de har löst, vad bra det är. Så här. Och de bara, nej det där går ju bara att gå förbi liksom. Det var ju det som var positivt här, det var att den här personen hade redan berättat det för Slack och de visste om det. Så när jag hörde av mig till dem så hade allt var liksom lugnt. Och de hade sett till att de hade lagt till flera skydd för att det här aldrig skulle hända igen. Så det är mycket svårare att liksom hitta en lösning för det här idag. Sista jag tänkte avsluta med, om jag hinner det, ja men det hinner jag, är någonting som också är så här, ett modernt sätt att isolera filuppladdningar från era servrar till att lägga dem i cloud, i en sandboxad miljö, helt isolerat från era servrar. Så jävla bra, eller hur? Inte någon mer jävla att någon laddar upp någon POP-fil och kör det på eran server. Det här är någonting som alla vill hålla på med. Och de teknikerna som finns för att filerna aldrig ska röra era servrar bygger på någonting som kallas för upload policies. Och det gör att du kan egentligen ge en signerad policy till den personen som ska ladda upp en fil. Tillsammans med en signatur och allting måste stämma för att den här filen då ska komma upp. Det här är svinbra, säkert, jättebra, också sjukt lätt att göra fel på. Så det som händer är att en policy ser ungefär ut så här. Man skickar direkt mot S3 i det här fallet med en signerad policy som är egentligen bara en JSON som berättar vad för någonting som man har rätt till att ladda upp. Allting i den här i princip kan man göra fel på. Och allting i den här som blir fel leder till en eller olika dataläckor. Vilket är fantastiskt dåligt. Och det som är grejen är att det finns också folk som skriver egna idéer till hur man ska göra det här. För att det finns något som kallas för signed URLs. Det vill säga, du kan inte bara ladda upp med en signerad policy. Du kan också skapa en signerad länk som ger dig tillgång till en fil som har en expiration date och som har en signatur. Så du kan liksom inte ladda ner någon annan fil med det här. Fantastiskt bra idé. Problemet är bara när folk implementerar egna lösningar på det här så kan det exponera allting som finns i deras datasamling. Allting. Här är ett jättebra exempel. Här frågar du servern som de har, så säger du så här, den här filen skulle jag vilja ha en signatur för. Och så svarar den, så absolut, här får du. Så du kan bara så här, ja, invoice 1 vill jag ha, .pdf. Ja, men absolut, här har du en signerad länk. Tagit bort helt idén med vad som ska vara säkert eller inte. Och du kan också skriva över vilken fil som helst. Du kan säga så här, den här filen ska jag ladda upp. Och så skriver du över någon annans fil. Så att det egna policies i det här, eller logiska, det bygger liksom egna idéer av det här. Där besökaren kan styra sina egna saker. Det är det absolut värsta som kan hända. Ett exempel är också, eller målet snarare med det här, det är att om du kan ta dig till
rotnivån av de här bucketsarna som används. Om du kan ta dig till rotnivån, då kan du se alla filerna som existerar i de här. Så ett exempel som jag hittade, det här var tillbaka till 90-talet. Det är det här jag pratar om, att sårbarheter kommer tillbaka. Path traversal, det vill säga, de säger så här, vilken mapp vill du hämta? Och jag säger så här, ja, tre mappar bakåt, tack. Och de ger tillbaka en mapp egentligen som är deras rot. Och plötsligt så har du alla filer, du kan läsa allting, allt kommer åt. Ett annat exempel var att de försökte vara lite smarta så här. Om du ger oss en URL, då kommer vi hålla på och bolla runt de här grejerna och sen ge dig en signaturlänk till den här bucketen. För vi använder lite olika bucket, så vi har tänkt till här. Och så ger du dem en bypass som ser ut på det där sättet, och då får du plötsligt en rotlänk signerad. Tillgång till allting på deras S3. Värsta exemplet jag sett, det var när man skapade egentligen en fil på deras server. Och så sa man så här, den här filen som jag skapar, det här namnet på filen, ska peka. Och då sa jag, ja men slash då. Och de svarade så här, absolut, xx11 pekar mot slash. Då gick jag till example.com/files xx11. Och de redirectade mig till slash, som är rotfilen. Den här tog, jag tror att det var 2 GB med fillistning bara. Hur mycket som helst, jag har försökt förklara för dem att det här är det absolut värsta ni kan råka ut för. För allt ni har ligger där. Alla fakturer, alla kundanställda människor, allting låg där. Och jag berättade det här för massa företag, förklarade att ni kan inte ge mig möjligheten att signera vad ni vill. Eller vad jag vill. Ni måste bestämma vad filerna heter, var de ska ligga någonstans, vilken fil jag ska ha tillgång till. Jag kan inte styra det, för då kan jag göra vad som helst med er data. Och ett företag var så här, men det här är slutet för oss. Om det här skulle komma ut. Du kan ladda ner varenda data vi har i hela vårt företag. Så vi sa så här, ja, men det här är liksom det absolut värsta som kan hända. Så mina takeaways idag, jag tror att jag hann i tid här. Det är att nya teknologier får besök av gamla sårbarheter. Det är liksom så det är idag. Så att det här tråkiga med som Johanna pratar om, att så här, det är bara legacy som är dåligt. Vi måste också se till att vi lär oss av våra misstag. Och jag försöker hjälpa till där. Jag vet att det är många som försöker hjälpa till där. Men hela den här grejen med att låta vem som helst rapportera sårbarheter utan att de hamnar i problem. Det är så enorm styrka i det. Och även den här att liksom mötas tillsammans och kunna göra någonting ihop och träffa de människorna som bygger systemen och göra det här tillsammans under en helg är helt fantastiskt. Och sen, säkerhet är svårt, men jag älskar det. Det är så sjukt roligt och spännande. Tack så jättemycket. Tusen tack. Ja, tusen tack. Jag tyckte nästan att man märkte att du tycker att det är kul faktiskt. Vad bra. Jättekul. Vem vill ställa en fråga till att börja med? Ingen som viftar som är... Jag undrar, vad har du som inte alla de här killarna och tjejerna kanske på till exempel Slack och GitLab och sådär? Är du smartare? Har du bättre utrustning? Ja, jag kommer igen nu. Eller har du mer pengar, mer tid? Jag gillar att läsa dokumentation, är kanske en egenskap som är rätt bra. Nej, men jag tror det. Både Let's Encrypt och PostMessage har byggt på att man har försökt förstå exakt vad sakerna och ting, hur de fungerar. Mm. Och sen är det ju så här, att tänka på en teknologi och sen tänka så här, vad är de misstagen man kommer göra fel? Jag kommer från utvecklarhållet också. Så jag har byggt mycket saker där jag så här, det här var jäkligt lätt att missa. Och så tänker man så här, okej, men vilka andra har gjort fel då? Och sen så börjar man kolla runt och se. Liksom. Så att jag tror att det handlar mer om så här, det finns en attityd till att jag vill se vad andra har gjort i samma problem som jag hade dykt på. Mm. Nu har du bara berättat om de här casen eller success casen då. Men hur ofta är det du försöker hacka åt? Nej, det gick inte. Nej, men det är klart att det är svårt jättemånga gånger. Men problemet är när folk tror så här att men vi har en jättefancy brandvägg. Eller vi har en IDS eller en WAF som kommer lösa alla de här sakerna. Men det är egentligen sluta med att vi sitter och så här, nu ska vi se om vi kan hur vi ska ta oss förbi den här WAFen. Och så blir det en utmaning i sig och så blir det en tävling och så sitter man och liksom jabbar med varandra för att hitta ett sätt. Så att jag skulle säga att det är oftast inte de sakerna som företaget tror är anledningen till att de är säkra, att det är saken som gör dem säkra. Oftast, många saker i företag faktiskt säkra bara genom flyt. Okej. Nu vill inte du säga att du är smartare än alla andra, men man kan väl tänka att du är hyfsat smart, minst sagt. Och så jag undrar på ett personligt plan, hur pass paranoid blir man liksom i sitt vanliga liv? Lever du på ett annat sätt, skulle du säga, vad gäller närvaro på internet eller på andra sätt?
än vanliga dödliga. Nej, men jag tror att jag har nog försökt, dels har jag försökt så här, jag har inte så mycket känslig data liksom, överlag. Jag har typ bilder på mitt barn när hon föddes. Liksom. Då har jag sett till att så här, okej, då isolerar jag det, har det på ett ställe, har kanske backup på det, har 2FA och allting löst för att liksom, se till att så här, de grejerna är ingen som kan sno min dator för att, och så får jag aldrig tillbaka dem och liknande. Så jag tror att det mer handlar om att så här, om jag skulle ta min telefon nu, ja du ser, jag har inte ens min telefon, och typ kasta den och kasta min dator, så skulle inte mitt liv vara så över. Jag har försökt liksom på riktigt så här, okay, förflytta så att jag inte har så mycket känslig data. Alltså det låter så här zen, men det är lite så. Det är inte så mycket saker som är så här jättekritiska att jag har typ. Jag har försökt, alltså, du vet, man lärde sig bygga hemsidor i Notepad istället för att man ska ha massa verktyg för det. Och jag har lite den mentaliteten också. Jag hellre lär mig att hacka, inte för att jag har en världens liksom toolbox med verktyg, utan för att så här, det är mer mentaliteten det handlar om. Du kan använda hur enkla verktyg som helst. Och det gör att man blir ganska rörlig i hur man liksom jobbar med data och information. Liksom. Mm. Det låter så, jättekonstigt kanske. Men det, nej, inte alls tycker jag. Men sen tänkte jag på det här med att jag har en känsla, kanske många delar den med mig, att när det sker hackerattacker, att det mörkas i ganska stor utsträckning. Att man gör dealer och man går inte ut med det. Och det låter som du tycker att det är big no-no. Liksom. Absolut. Hur vanligt är det och hur kan man göra någonting åt det? Nej, men jag har varit med om så här, det var ett lösenords, alltså ett sån här password manager-företag som jag berättar för, att så här, ni har ett hårdkodat lösenord i er applikation och man kan logga in som era QA, de som håller på att testa deras app. Och de QA:na hade lösenord till deras interna system i deras lösenordapp. Och jag säger så här, det här är ju fantastiskt att blogga om. Typ, för att ni var jättesnabba på att lösa det här. Och de bara, Frans, du förstår väl att det här aldrig kan komma ut. Och jag är så här, men vad säger du då? Nej, men då inser jag så här, okej, det de är rädda för är deras namn plus den här händelsen. Och vilka var det nu igen? Ja, exakt. det ligger i en hemlig lapp på mitt skrivbord på datorn. Men då är du så pass tillmötesgående alltså, så du talar inte om det? Eller? Nej, men jag känner så här, jag tycker historien måste ut. Så här, det här förekommer. Sen the people inte, need to know. Liksom. Nej, men, ja, precis. Ja. Men historien blir inte starkare av att jag berättar vilka det var. Mm. Och det överlag så är så här, jag är jätteglad att jag kan liksom jobba med någonting där jag kan gå ut och berätta om saker. Mm. Och majoriteten av tillfällen behöver jag inte alls berätta vem det handlar om. Det är egentligen inte relevant. Okay. Utan situationen i sig, för det kan också typ ge fler människor att känna sig träffade. Mm. Om man inte så här, de här har gjort dåligt, det är de som var fel på. Liksom. Jag tror att det vinner jättemycket på att så här, prata om händelsen mer än vem som har gjort fel. Fast är det inte lite svårt att bara prata om händelsen utan att, alltså, vad kommer källan ifrån? Det är ju så här, branschnamn, alltså du vet vilken sorts bransch de jobbar i. Så här, det är jättekonstigt att ett lösenordsföretag gör sådana saker som håller på med en lösenordshanterare. Och jag menar, sen är det folk som säkert kan ta reda på vilket det är, men jag har inte gett de liksom vägen till att ta reda på det. Nej. Som du sa själv, att du verkar tycka att det här är väldigt skoj. Du är så glad när du pratar om det. Men, ja, det är så. Men jag tror inte kanske att ni som sitter här inte skrattar lika högt när det händer någonting. Nej, det gör inte här. Så att, vi försöker vara allvarliga nu lite stund. Absolut. Nej, men det är viktigt att det är roligt också. Absolut. Vi måste få liksom engagera fler människor. Det var också Sirene och Wander pratade om det tidigare. Ja, vi måste få in andra människor än bara säkerhetsfolk. Visst, men jag tänkte så här, när om personerna som sitter här nu går hem imorgon, skulle man upptäcka en attack och deras chef säger så här, nej, det här, vad ska man, hur ska vi då agera och vad ska vi säga? Det låter så här kanske dumt, men det finns ju liksom, nu finns det så här lag, alltså GDPR har liksom att du måste anmäla saker till Datainspektionen och sånt där. Jag tror att man löser mycket sånt på det sättet. Folk kommer förlora sina jobb om de liksom bryter de här sakerna eftersom att... Det har vi inte sett än riktigt eftersom Och jag tror att det är en bra process i att förstå att så här, det här är ingenting vi ska hyscha om, för det kommer bara leda till att någon måste liksom gå därifrån. Kollar man på Uber till exempel, Uber betalade $100,000
för att en person hade tagit deras uppgifter och gjort en egentligen ransom mot dem och sagt så här, nej, jag vill inte ha 5000 dollar, jag vill ha sexsiffrigt. Han fick ju gå liksom. För att det gick ju, det var ju andra saker de hade gjort också, men det var en av delarna där det är så här, men vi kan inte lita på att saker och ting kommer komma ut härifrån om ni betalar någon 100 000 dollar för att hålla tyst. Så att det var säkert en av de stora anledningarna till att han var tvungen att gå som vd. Någon som har någon uppföljningsfråga på det, som har det här kanske på sitt bord? Nej. Stort tack. Tack så jättemycket. Fantastisk avslutning. Tack.